Någonting som blivit väldigt poppis är att överallt i Sverige finns ett loppis. Allting går att sälja om priset ligger rätt. Till och med en termos som inte håller tätt. Om du gamla slitna grejer har du på din vind, sätt en skylt vid vägen, kanske tjäna några spänn. En gammal sliten stol som inte har någon färg kan vara väldigt värdefull och kallas shabby chic. Gamla slitna LP-skivor kan vara hård valuta, men de som oftast köper dem, de vill ju gärna pruta. Porslin som har en stämpel gör att priset går i taket, men de som köper konstverk, ja då ska det helst vara naket. Om du gamla slitna grejer har du på din vind, sätt en skylt vid vägen, kanske tjäna några spänn. En gammal sliten stol som inte har någon färg kan vara väldigt värdefull och kallas shabby chic. I en loppishall där hyr man sig en hylla, och med sånt man vill bli av med kan den fylla. Barnens alla avlagda kläder tillsammans med leksaker i läder. Om du gamla slitna grejer har du på din vind, sätt en skylt vid vägen, kanske tjäna några spänn. En gammal sliten stol som inte har någon färg kan vara väldigt värdefull och kallas shabby chic. Men ska man skatta för sitt loppis och räknas det som inkomst av en tjänst? För inte kan det vara så att man får tjäna pengar utan att betala någon skatt. Om du gamla slitna grejer har du på din vind, sätt en skylt vid vägen, kanske tjäna några spänn. En gammal sliten stol som inte har någon färg kan vara väldigt värdefull och kallas shabby chic. Om du gamla slitna grejer har du på din vind, sätt en skylt vid vägen, kanske tjäna några spänn. En gammal sliten stol som inte har någon färg kan vara väldigt värdefull och kallas shabby chic.